tror han var här. Jag hörde någon där, men... De sitter på balkongen. Och bakifrån dig, men de kommer efter. Oh, sniper, sniper, sniper. Korridor. Jag stinger runt, Katrin. Men de sitter i korridoren. Ja, check, check, check. Nej, jag är helt halvd. Skrajp till. Ja, men
Vänta. Fick den eller? Han fick den. Nej, balkongen, akta dig, han skjuter dig ju. Jävlar. Han lever på den här längst ner. Eller? Så, den är nu lever. Jo, han lever. Det var egen som dödade honom. Han dog. En dot är kvar. Nu kommer jag, Thomas. Nej, du går bara här också. Han fick mig. Nice, bitch. De är bara i huset. De är även på andra sidan. Är det inte huset? Fantastiskt.
på den där 23 från tanken. Okej, det är cool. Du är bomb. Ja, men jag ska... Lägg den på el, stiger det. Du vill se att det blir mycket godare. Wow. Jävla fettig grej. Mycket smör.
när man kan titta mot A. Båda på båda två. Är du med, Emil? De är döda båda två. Ja. Nej, jag är längre bak också. Jag vet inte vart hon är. Jag hör det, men... Här! We are now losing objective Anton! Nej, jag träffar heller. Vad har de gjort med den? En till. En till spån här. Då kommer hon ett efter dig, Katrin. Det var hon egen som var där. Nej, men det var bakom honom. Se på varenda jävla sniper ställe som finns här. Ja. Thank you.
kasta granater och raket. Vi har ju ingen kvar. Beställa in en ammodropp. Nej. Ja, nu ser jag istället. Kan gå. Nej. Och pansarvagn. Jävlar. Kommer nu.